Vitrin 10, stadsdel A, Sjöpromenaden. Packhusbyggnad av Lars Sonck 1895. Huset är K-märkt. Lars Sonck uppgjorde ritningar till ett tull- och packhus 1895. Och följande år stod byggnaden klar. Det är en av få byggnader i Mariehamn i ett slags nygotisk stil och framstår som något av en främmande fågel bland trävillorna. Ännu märkvärdigare måste byggnaden ha tett sig då den uppfördes. Den stod ensam ovanför ångbåtsbryggan utan några andra byggnader i närheten. Dessutom var den förmodligen det första stenhuset i staden, med undantag för mindre verkstäder och smedjor. Tidigare hade det funnits planer på att bygga ett tull- och packhus i Östra hamnen, men därav blev intet. Ombyggnader på 1950- och 60-talen förändrade fasaden genom en tillbyggnad österut. Nya takkupor och nya lägre placerade fönster istället för de gamla vågfönstren. Bortsett från takkuporna och den klossliknande utbyggnaden bevarar fasaderna i allt väsentligt det ursprungliga utseendet. Stadsarkitektkontorets utlåtande. Byggnaden har genom ombyggnader på 50- och 60-talen fått fasaderna märkbart förändrade. En tillbyggnad mot öster för pannrum och trappa till andra våningen är utförd i en mot denna säregna arkitektur totalt missanpassad stil. Taket på norra byggnadskroppen har öppnats med en rad takkupor för att möjliggöra vindsinredning. I nedre våningen har de ursprungliga bågfönstren huggits bort och nya lägre placerade liggande fönster inplacerats. De runt byggnaden löpande fasadbanden av röda tegel har härvid brutits. En total sanering och ett långtgående återställande av fasaderna pågår 1987-88. Strax norr om tull- och packhuset byggdes 1896 en liten väntpaviljong för ångbåtsbryggan. Den hade två rum, varav ett fungerade som väntsal och ett som varumagasin. År 1903 fanns planer på att bygga om paviljongen och göra fasaden mer dekorativ, men det är osäkert om så skedde. Kring 1920 användes byggnaden enbart som varumagasin. Och den revs 1924. Istället uppfördes ett nytt, större varumagasin som står kvar än idag, även om det öppna skjulet i södra änden numera fått väggar. Norra gatan 37B. Bostadshus och uthus av Anders Öström, 1913. Huset är K-märkt. Carl Karlsson. Tomten köptes 1912 av maskinisten Carl Karlsson med hustru Hilma. Bostadshus och uthus uppfördes följande år efter ritningar av Anders Öström. Det fanns två lägenheter i huset, men paret Karlsson tycks ändå inte haft några hyresgäster under 1920-talet. Byggnaden är välbevarad. Den ursprungliga stora tomten är delad och storskalig nybebyggelse har uppstått inne i kvarteret. Norra gatan 35. Bostadshus och tillbyggnad till uthus av Anders Öström 1918. Huset är K-märkt. Erik Gustav Zetterström. Detta hus är ett gott exempel på Anders Öströms 1910-tals arkitektur. Med sina solstrålemotiv ovanför fönster och dörrar. Det ritades 1918 och uppfördes följande år.
Ägare till tomten var maskinisten Erik Gustav och Eva Zetterström, som hade köpt tomten något år tidigare. Erik Gustav Zetterström hade först en mekanisk verkstad vid Skillnadsgatan, men när den gick omkull 1910 startade han istället ett båtvarv i norra staden. Byggnaden är välbevarad och pietetsfullt renoverad. Neptunigatan 48, bostadshus och uthus av Jacques Lundqvist, 1926. Huset rivet. Detta bostadshus uppfördes 1926 och uthuset 1928. Ägare var Wilhelm Eriksson, som var formansdräng på Andelshandeln. Han körde varor med häst för butikens räkning och var allmänt känd som Ville på Andelshandeln. Dessutom var han däckskar på ångbåten Skärgården, som gick från Mariehamn till de olika skärgårdsöarna. Norra gatan 39. Osignerad ritning till bostadshus och uthus. Ritningen fastställd 1884. Uthus av Anders Öström 1911. Ändringsritning av Georg Grönfors 1927. Huset är K-märkt. Erik Adrian Nordberg. Tomten nummer 4 hör till de första 26 tomterna som såldes vid den första tomtaktionen i den nygrundade staden Mariehamn den 30 september 1861. Handlaren Per August Sviberg från Åbo inropade tomten på auktion 1861 för 7 rubel. Men köpet fastställdes inte av guvernören, så tomten auktionerades ut på nytt 1885. Den här gången ropades den in av arbetskarlen Gustav Svibergsson från Saltvik och hans fru Anna Lisa Matsdotter. Deras bostadshus uppfördes 1885 och hade en enkel Empire-fasad. Ritningen är inte signerad men kan vara ett verk av Johan Sjöblom. Uthuset låg i östra tomtgränsen, nuvarande 4B. Därför uppfördes ett nytt uthus 1911 då fyrvaktmästaren vid Lågskärs fyr, Erik Adrian Nordberg och hans hustru Berta köpte gården. År 1927 genomgick bostadshuset en kraftig ombyggnad. Taket höjdes och fick brutet takfall. Vinden inreddes. Planlösningen ändrades i bottenvåningen och balkong och trapphus tillkom. Anton Sjöberg. Ritningar saknas för detta hus, uppfört cirka 1927. Där bodde under de första åren Anton och Maria Sjöberg. Sandskutskepparen Arthur Sjöberg, enkan Erika Isaksson och fröken Ida Bodnar samt en lång rad skiftande hyresgäster. Ida Bodnar hade varit gift med den kände Mariehamn-fotografen Ludvig Bodnar från Ungern. Då han avled 1909 efter endast 3 års äktenskap, han var förvisso över 30 år äldre än sin fru, fick Ida Bodnar försörja sig som tvätterska och glansstrykerska. Varför hon tituleras fröken och inte änka på 1920-talet är aningen märkligt. Idag verkar gästhemmet Kronan i byggnaden, som är om- och tillbyggd flera gånger. Från början hade den liggande panel, ljusbeige med bruna knutar, som idag är täckt av eternitplattor. De spröjsade fönstren har också bytts ut mot perspektivfönster. Skillnadsgatan 59, före detta Linjegatan. Julius Karlsson. Det är osäkert när detta hus uppfördes, men det torde ha varit någon gång under 1920-talet.
och var då i Julius och Gerda Karlssons ägo. Karl Jans Julle var hemma från Jomala och arbetade som stadens forman. Hans uppgift var att sköta renhållningen och latrintömningen i staden. Och om jag inte har helt fel så var det någon som vi kallar för Superjulle. Stora gatan, Södra Esplanadgatan, 20. Bostadshus och uthus av Jakob Lundqvist, 1920, aldrig uppfört. Bostadshus och uthus av Torsten Montell, 1922. Huset är K-märkt. Arthur Ekbom. Denna gård hör till de äldsta i Mariehamn. Tomten inropades på auktion redan 1865 för 40 mark. Köpare var tullvaktmästaren och biträdande stadstjänaren Ulrik Konstantin Sundblom och hans fru Lovisa. År 1867 lät de uppföra ett bostadshus som stod på samma plats som det nuvarande. Några år senare köptes gården av skepparen och hamnmästaren Carl Edvin Ekbom och hans hustru Maria. De uppförde ett uthus mitt på tomten 1873 och förlängde det 1890. Gården ärvdes 1913 av sonen Arthur Ekbom med hustru Hulda. Arthur Ekbom var född 1880 och gick till sjöss som 16-åring. Två gånger överlevde han dramatiska förlisningar. Först 1903 med Lotos och sen 1913 med California. Den senare händelsen fick honom att lämna sjölivet och ge sig in i rederibranschen och bankväsendet. Då Mariehamns Parbank grundades 1935 blev han dess första vd och inrättade bankkontor i sitt eget hus. Detta hus som ersatte det gamla bostadshuset uppfördes enligt Torsten Montells ritningar 1922. Ett förslag till bostadshus och uthus av Jakob Lundqvist 1920 kom aldrig till utförande. Troligen ansåg Ekbom att det var för anspråkslöst. Det hade nämligen bara 6 rum och kök i en våning med vind och fasaden höll sig till en stram jugendstil. Montells förslag däremot var en pampig byggnad i 2 plan med dubbla balkonger. Burspråk, 8 rum och kök, veranda och badrum. Interiören var likaledes påkostad med dubbla spegeldörrar i fil och höga trappstolpar med dekorativa krön. Hotell Hjorten. År 1926 uppfördes på denna tomt ett stort hus i jugendstil i 2 våningar med inredd vind. Det var Hotell Hjorten, ett turisthem som drevs av byggmästaren Mats Länk och hans hustru Berta. Det sköttes av makarna på ett utomordentligt sätt och efter deras död övertogs hotellrörelsen av dottern Helena Länk. Sin storhetstid hade turisthemmet på 1930-talet. Då huset byggdes ut till nästan dubbel storlek. Tillbyggnaden gjorde att byggnaden fick en mer symmetrisk men något tråkigare fasad eftersom den nya delen hade ett mycket enklare utseende. Stadens södra utmark är stadsdel D, kvarter 7, tomt nummer 1, Hamngatan 17. Bostadshus och uthus av Torsten Montell 1926. Om- och tillbyggsritning av Torsten Montell 1930. Huset är rivet, eller rättare sagt, det brann 1962.